Hej och välkommen till högskoleprovet med Jon. Idag gäller det högskoleprovet 2024 våren, provpass 5, XYZ. Uppgift 1. 4x plus 13 är lika med 8x minus 31. Och jag räknar så här att jag flyttar över 4x till samma sida där jag redan har 8x. Och de här 31 flyttar jag också över till den sidan. Så att det blir så här då. 4x plus 13 är lika med 8x minus 31. Jag gör de överflyttningar jag sa. Minus 31 blir plus 31. Så på vänster sida 31 plus 13 är lika med 8x minus 4x. Det vill säga att 44 är lika med 4x. Det vill säga att x är lika med 11. Svaret är D, David. Det var väl en bra uppvärmningsuppgift. Uppgift 2. Här har vi en linje och vi har fyra punkter. Och vilken av de här punkterna, A till D, ligger på linjen? Det är bara att kasta sig in och leta rätt på varje punkt. Punkten A, x-koordinaten ska vara minus 5, y 1. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, minus och så plus 1. Så där har vi A. Den är inte på linjen. Sätter en nolla där då. B, x är minus 3, y minus 2. 1, 2, 3, 1, 2. Så det är B. Den är inte heller på linjen, en nolla. C är 1 och minus 5. En där, minus 5. 1, 2, 3, 4, 5. Det är C och det är precis på linjen. Så det är ett plus. Och suttit jag själv på provet så skulle jag vara nöjd med detta och svara C. Men i den här videon så kollar jag också punkten D då. 3 minus 3. 1, 2, 3 och så minus 1, 2, 3. Där har vi D, inte på linjen. Så rätt svar, det blir då C, Cesar. Uppgift 3. 1 genom 3 minus en parentes med en halv plus en sjättedel. Jag kan göra det riktigt tydligt. En tredjedel så tar jag bort parentesen, då har vi minus en halv. Och minustecknen går ju som då in i parentesen när jag tar bort det, så blir minus en sjättedel. Jag ser att 6 blir gemensam nämnare. Så det blir 2 sjättedelar. Minus 3 sjättedelar. Minus 1 sjättedel. Och det i sin tur är då lika med minus 2 sjättedelar. Och det är ju då lika med minus 1 tredjedel. Jag hittar ett sådant alternativ här, B Bertil, minus en tredjedel. Uppgift 4, medelvärde. 17, 21 och 4 har samma medelvärde som 63, 73 och x. Jag kan skriva så här. 17 plus 21 plus 44, så räknar jag ut medelvärdet och delar det med 3. Är lika med 63 plus 73 plus x, också delat med 3. Och då kan jag ta bort de här treorna. Dela med 3 på båda sidorna är ju ingen mening med. Så där. Och nu kan jag ju se då att de tal som vi har på högersidan är ju mycket större än de på vänstersidan. Så för att det här ska balansera så måste ju x vara ett rejält litet tal. Ganska mycket negativt vill jag säga. Jag tycker det är lättare att räkna med plus än minus. Så jag räknar samman då de på högersidan här. 17, 21, 44, 8. 82 har vi där. Så 82 är lika med vad jag har på högersidan då. Det är 136 plus x. Och det ger ju då faktiskt en huvudräkning. Att x är lika med minus 54.
och jag har sånt alternativ. Jag kunde ju se alla från början att det måste bli ett negativt tal, och det blir då alternativ A, minus 54. Uppgift 5. Det är två flickor, Julia och Anna. De har 12 kilometer mellan sina hem. Och så går de för att mötas. Och Julia springer. Det tar 12 minuter att springa 2 kilometer. Och Anna, hon promenerar. Och det tar 24 minuter att gå 2 kilometer. Hur lång tid tar det innan de möts? Och här kan man ju sätta upp former. Men det tycker jag är så jobbigt. Jag föredrar att rita och berätta snarare. Om man nu tittar på 12 minuter här. Vad händer på 12 minuter? Jo, Julia, hon springer 2 kilometer. Och Anna, hon går då 1 kilometer. Och summan av det blir 3 kilometer. Så på 12 minuter så minskar de på gapet mellan de här två bostäderna med 3 kilometer. Vi skriver att det ska bli 12 kilometer. Och det är ju 4 gånger mer än 3. Så då får vi att det ska bli 4 gånger 12 minuter. Och det blir då 48 minuter. Jag försöker lösa sådana här uppgifter på det här sättet. Rita och berätta istället för svåra formler som så lätt blir fel för mig. Jag hade ju 48 minuter. Jag har ett sådant alternativ. C, Cesar, 48. Uppgift 6. Vilket av svarsalternativen är lika med 7? Det är bara att titta på dem då. A, roten ur 29 plus 20. Jag kan ju säga faktiskt att 29, det måste vara roten ur det är mer än 5. För 5 i kvadrat blir 25. Roten ur 20 måste vara mer än 4. Så där skriver jag. Så summan av de här måste bli mer än 9. Hur som helst är A ett nolla. B kan vara lite lurigare. Det är 7 upphöjt till 1 minus 7 upphöjt till 0. 7 upphöjt till 1, det är ju 7 gånger sig själv en gång, så det är 7. Minus 7 gånger sig själv 0 gånger, ja det blir 1. Och det här tycker jag man ska lära sig, jag kan bevisa det. Men det här är en sån sak som man bara ska kunna. Ett tal upphöjt till 0, det blir 1. Så det som står är 7 minus 1, och det är ju 6. Så det är inte lika med 7, det blir en nolla där. Alternativ C. 14 genom 7 plus 49 genom 14. Ja, 14 genom 7, det är ju 2. Det måste ju då bli 3,5. Och det är ju då lika med 5,5. Det är inte lika med 7. Så det blir nolla där. Då är bara kvar alternativ D. 7 genom roten av 7 i kvadrat. Och det är räknat ut på två sätt faktiskt. Jag tar in kvadraten på varje term. Då får jag 7 i kvadrat dividerat med roten av 7 i kvadrat. Det blir ju 7 det. Det säger vi att 7 i kvadrat delat med 7, det blir ju 7. Så gick det när jag tog in då, så här, kvadraten innanför rottecknet. Men jag kan också räkna på det här sättet att jag vet att 7 genom roten ur 7 är lika med, jag kan säga att 7 är roten ur 7 gånger roten ur 7 delat med roten ur 7. Och då förkortar jag bort ett roten ur 7. Så kvar har jag då roten ur 7. Och så d kvadrat då. Det blir ju 7. Mitt svar då, det blir hur jag räknar. D, David. Uppgift 7. Vilket svarsalternativ är lika med 18% av 2/5? Och jag tittar lite snabbt på svarsalternativen. De ser alla ut som ett bråkuttryck. Jag skriver kanske så här. X är lika med 18%, det är 0,18 gånger 2/5. I det här fallet kan det vara smart att skriva 0,18 som 1/18. För att jag ska hålla på med bråk så här, gånger 2/5. Och det är då lika med
36 500-delar. Jag har inget sånt alternativ, så jag får förenkla det lite grann. 36 500-delar, det är ju då, delar jag allting med 2, så blir det 18 250-delar. Men jag har inget sånt alternativ heller, men jag ser att det här börjar nu likna C väldigt mycket. Så det blir 9 125-delar. Så mitt svar här då, det blir C, Caesar. Vi har uppgift 8. Och där har vi en kvadrat. Den heter väl MABC. Och M, det är ju mittpunkten också på en cirkel. De frågar hur stor är arean av det skuggade området i figuren? Jag gör ju så att jag räknar då ut först arean av hela den här kvadraten så här som jag markerar. Den har ju sidan 4. Så jag skriver kvadrat. Den har arean 4 gånger 4, 16 kvadratcentimeter. Så ska jag då räkna ut arean av den här kvartscirkeln. Jag skriver kvart cirkel. Ja, en cirkel då i det här fallet skulle vara radien gånger pi. 2 gånger 2 gånger pi. Men så är det bara en fjärdedel. Så ska jag dividera med 4. Och det blir pi. Så att arean här av den skuggade delen, den är då kvadraten 16 minskat med den här fjärdedelen som är pi. Och det finns ett sådant alternativ här. Alternativ D, David. Uppgift 9. Vilket svarsalternativ är en ekvation för en linje som går genom punkten 3, 1? Det är såklart då att x är lika med 3 och y är lika med 1. Så då sätter jag in värdet på x i de här olika uttryckerna. Uttryck A, y är lika med minus x, alltså minus 3. Plus 4. Och det blir 1. Och det var ju det som jag var ute efter. Att få ett y-värde som 1. Och då ska jag säga hur jag gör. Om det här är nu ett riktigt prov. Så lägger jag inte de sekunder som behövs. För att räkna ut B, C och D. Jag har självförtroende nog. För att veta att jag har räknat rätt. Så jag svarar alternativ A. Adam. Men. Jag vet ju inte hur det blir mot slutet av provpasset. Om jag har tid över, ja, då har jag satt ett frågetecken här. Frågetecknet betyder att jag har gjort en ofullständig analys. Så jag sparar den här till en kontrollräkning. Men när jag håller på så här så kör jag på det alternativ jag hittat direkt. Om jag är säker på att jag har gjort rätt. Uppgift 10. Tre tal positiva. Jag stryker under, jag får inte glömma att de är positiva. Men det står inte att de ska vara heltal. Det är tre positiva tal, sådana då att det gäller här sambandet. Här, A genom B är lika med B genom C. Och dessutom vet vi att C är lika med 2A. Jag skriver upp det sambandet som vi fick här. A, B är lika med B genom C. Så förenklar jag, flyttar upp C dit och flyttar upp B dit. Så det blir då AC är lika med B kvadrat. Och sen så vet vi då att C är lika med 2A. Ja, det blir ju då 2A kvadrat är lika med B kvadrat. Och så ska vi få ett uttryck här då för vad B är. Uttryckt i A. Och då är det så pass bra här att vi har inga konstigheter med att talen kanske kan vara negativa. Det kan bli svårigheter då. Utan vi får ju veta att allting är positivt här. Då tar jag roten ur det hela. Roten ur b-kvadrat, det är b. Vi ska få ut vad b är. Det är då roten ur det andra. Det är roten ur 2a-kvadrat. Och roten ur a-kvadrat, så klart a. Tvåan blir kvar ensam, så det blir a gånger roten ur 2. Har jag något sånt alternativ då? Ja, det har jag. Alternativ a, Adam. Uppgift 11, massa 10 potenser. Och en ekvation då, x gånger 10 upphöjt till 4 minus 2x gånger 10 upphöjt till 3 är lika med 3,2 gånger 10 upphöjt till 4. När man har sådana här uppgifter, de kommer ju igen då.
så är det ju bra att försöka få bort de här potenserna så mycket som man kan. Och den som är minst av dem, så är det lättast att ta bort då, det är 10 upphöjt till 3. Så jag kan då skriva x gånger 10 upphöjt till 4. Det är 4 då minskas med 3, så det blir x gånger 10. Minus 2x, jag tar bort 10 upphöjt till 3 där, är lika med 3,2 gånger 10. Jag har ju dividerat då varje term med 10 upphöjt till 3. Och nu blir det väl lättare på vänstersidan. Då har jag 10x minus 2x. Då har jag 8x kvar. Det är lika med 3,2 gånger 10. Ja, det är 32 det. Så x är lika med 4. Så mitt svar då, det blir A, Adam, 4. Uppgift 12. Det är två kvadrater, K1, K2, de överlappar varandra. Så att 25% av arean av K1 täcks av 20% av arean av K2. Så vet vi, sidlängden på K1 den är 2 och vi har K2 för sidan. Alltså de täcker ju varandra med lika mycket så att säga. Så för att det ska vara 25% respektive 20% så måste ju K2 vara störst. Man kan räkna på lite olika sätt, men jag tar ett väldigt rättframt sätt här. Jag ritar K1 så här. Och så då K2 som är lite större. Och nu är det väl inte 20% riktigt, men det struntar jag i. 1 och 2 där. Hur står det arean av K1 då? Jag skriver area 1. Den är ju 2 gånger 2 centimeter står det, är lika med 4 kvadratcentimeter. Så är 25% av arean 1 den överlappat. Det kallar vi för överlappning. Ö1 är lika med 25% gånger 4 är lika med 1 kvadratcentimeter. Och det motsvarar då att överlappningen 2, den är 20% gånger arean 2. Arean på kvadraten 2. Och det ska också vara lika med 1. Om alltså 20% av arean 2 är lika med 1. Så får vi att arean av den andra då, area 2, är lika med 5. Och då måste sidan på kvadraten 2, sida 2, var lika med roten ur 5. Och roten ur 5 är ju ungefär 2,2. Och det stämmer ju ungefär, säger min intuition. I alla händelser kommer jag fram till att svaret här är Cesar. Roten ur 5. Tack för att du tittade så här långt. De här uppgifterna var inte de allra svåraste, men jag försökte ha lite ovanliga lösningar, sådana som verkligen liknar det som jag har själv på provet. Och så ber jag nu om en sak, och det är att se till att du verkligen prenumererar på min tjänst. Det är väldigt viktigt för mig att jag får prenumerationer. Och gärna gilla också. Tack ska du ha igen. Hej då!